Hi everyone and welcome to Sångsyttan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. We are back, my mother and me, Gerd Göran, 103 years old, artist, and we are talking in our conversation in the blue sofa. Welcome. Nu är det så här att jag känner att jag blir lite jag blir irriterad, jag blir lite aggressiv när jag alltså det är som att jag försöker få dig att förändra, och du kan ju inte förändra hur du känner dig. Nej, jag försöker uttrycka på mitt sätt. Jag vet det, men då har jag en annan historia som jag tror har att göra med varför jag blir irriterad. Ja. När jag jobbade som terapeut så hade vi grupphandledning med en handledare. Och varje gång vid början på den här handledningen när jag kom dit så sa jag aldrig någonting. Så mina kollegor undrade varför jag aldrig sa något. Ja. Och sen när jag skulle nästa handledning då, så skulle jag försöka säga någonting om det där. Och då började jag gråta. Och nästan kände att jag sa till den här handledaren att det känns som att du skulle kunna döda mig. Fast jag menar inte det bokstavligt. Nej. Men, alltså jag var så rädd. Och hon fattade ju ingenting. Och jag fattade väl inte heller någonting riktigt först. Men så gick det någon dag och så var jag hos en kompis till mig, som en kollega, som jag berättade det här för. Och då frågade hon, vill du jobba lite med det där? Ja, men det kan vi göra, så jag. Så då så sa hon så här, när du är i handledningen, vad är det för slags atmosfär där? Och då hör jag mig själv säga, ja men det är som att vi är i kyrkan. Så det känns ju väldigt allvarligt. Liksom. Ja. Och då frågar hon mig, var har du dina vapen? Ja, men de har jag i vapenhuset. Därför att i utbildningen så har vi jobbat mycket med symbolen av att kunna ha en sköld och ha ett svärd. Och har du ditt svärd, då kan du skära igenom, liksom bli tydlig. Och också, du kan också bli liksom, du kan driva en vilja. Alltså du har en kraft. Ja. Men skölden, då försvarar du dig. Ja. Mm. Så då frågade hon mig, vart har du ditt svärd? För det var ju någonting vi hade jobbat med, så jag visste ju vad hon menade. Ja. Men då satt mitt svärd i marken. Jag fick inte upp det ur marken. Det satt där. Det satt fast. Och då frågade hon mig, vad sitter det fast i? Och då hör jag mig själv säga, en diamant. Vad är det för en diamant, frågar hon. Oskuldens diamant. Och då slår det mig att jag kan inte både ha oskulden och få upp svärdet samtidigt. Därför att oskulden i det här fallet handlar om att jag kommer till handledningen och så ska jag säga saker som jag har gjort som jag inte vågar stå för kanske. För man gör inte bra saker hela tiden. Så att det var min rädsla för att göra fel egentligen. Och därför att jag också som yngst i den här familjen ofta har liksom kunnat använda mig av att jag vet inte, jag har inte gjort något. Så då var jag tvungen att välja, och då valde jag att jag måste ju ha min kraft. Så jag drog upp mitt svärd från den där diamanten. Mm. Och då var svärdet ännu större än vad det varit förut. Och då använde jag mig den metaforen varje gång jag skulle gå till handledningen. Jag verkligen kände att jag hade mitt svärd och min sköld. Sen var den handledningen aldrig något problem mer. Och då slog det mig nu att efter att vi spelade in den här delen så undrar jag om det är någonting som du också kanske håller fast i, någon oskuld. Ja, jag har ju inte tänkt i de här banorna, så jag måste fundera på detta. Därför att det jag hör dig säga är att du vad är det du säger? Att jag har inte... vad är det du säger? Att du är så jag är så... Nej, vad är det? Vad var ditt ord? Det var att vara...
Aningslös. Aningslös, ja. Och då tänker jag att jag kände mig som i vårt samtal som att jag försökte få upp ditt svärd ur marken. Ja. Och tvinga dig att göra det. Men det går ju inte. Du måste hitta det själv. Ja. Men jag tror att det som händer i samtalet är att jag blir provocerad av att jag kanske undrar om du tar ansvar för det där ordentligt. Tar ansvar för att du faktiskt gjorde de här sakerna. Du ja, gjorde men det ju rent faktiskt. Jag gjorde det, men inne i mig fanns en sån osäkerhet, så det var ingen säkerhet i det här. Jag förstår inte hur det gick till nästan. Men det var också att jag var så osäker på vad jag skulle göra. Så den stunden Bo Fjällstad säger att det står det står en stor vävstuga och väntar. Och om det möjligen var som ett ord från himlen. Jag vet inte varför att det blev så starkt. Ja, men det blev ju starkt. Och det var ju ett svar på någonting. Du skulle ju sluta skolan. Ja, men jag visste inte vad jag ville. Nej, men jag känner igen det där. Att man inte vet vad man vill och man följer det som kommer och man möter någonting och tar tag. Alltså det är ju också att man faktiskt tar emot och utnyttjar de möjligheter man får. Det är ju också en stor sak. Att man inte hela tiden planerar utan man ser vad händer, vart ska jag följa det? Ja, det kan jag mer känna att det stämmer. Ja, men det som jag blir provocerad av, det är att det finns ju en sida av oss som är aningslös och rädd och som inte riktigt tar ansvar kanske och sådär. Så finns det en annan sida av oss som är mera som gör och tar fart och liksom driver. Ja. Du har ju bägge sidorna i dig. Men det är som att det bara blir den här lilla aningslösa människan som är kvar där. Jag tror att det är det som provocerar mig, förstår du? Ja, men den sitter så djupt i mig så att jag blir alltid förvånad över detta. Tills att det här jämnar ut sig när jag själv börjar att se att mina målningar har en helhet och något som överensstämmer äntligen med mig själv. Men vart hamnar vi nu? Hamnar vi i dina bilder nu? Nej, men jag menar, jag försökte se ett samband där. När min trygghet kommer, det är när jag känner med hela min kraft att jag kan någonting. Ja, men då förstår jag. Så när du började måla och det började hända något. Nej, men då började jag kände att jag kan något. Jag såg det. Att jag ser sambandet här. Nej, men för att jag tror att det är det. Alltså jag vill bara säga att jag har ingen rätt att tvinga dig till någonting. Det kan jag inte heller. Och det vill jag ju inte heller. Men någonting i mig blir väldigt provocerad av det där. Ja, men jag tyckte det var väldigt intressant med det här med din utbildning där. Och klarlägga detta. Vi har aldrig klarlagt det så här ordentligt. Nej. Ja, så att det kanske är någonting att fundera på framåt. Liksom. Vi kan... kan hitta de här. Jag kände att jag var tvungen att lägga till det här lite i vårt samtal. För att jag mådde inte riktigt bra av att jag hade försökt tvinga dig att vara någonting som du inte är. Ja, men det var spännande för mig också. Jag tror vi ska gå vidare på din kunnighet där och försöka ses. För det beror ju också på varifrån man ser. Man kan ju känna någonting inifrån, men man kan ju också titta på sig själv utifrån och då stämmer inte de bilderna alltid så väl ihop. Nej, men jag tycker det är roligt för du har ord för det här. Jag har aldrig gått i sån där terapi så jag har inte riktigt... Jag kan inte uttrycka det i ord så bra som du gör, men jag förstår och känner igen när du säger det så här. Vad bra. Ja. Det viktigaste av allt, det är att man kan vara i konversation eller i samtal med varandra. Ja, ge och ta. Ja.
Ja. För då krigar vi inte heller. Nej, Nej. det är fint. Ja. Okej. Och det säger vi. Vi säger det. Thank you for listening to us, and we hope you come back next week. So we'll see how we continue this story. Okay? Okej. Bye. Nej, bye.